Den amerikanska senaten jobbar just nu med ett lagförslag som säger att när offentlig sektor i USA köper in IoT-prylar så måste de vara säkrade. De måste vara säkra på ett sånt sätt så att de kan patchas när man upptäcker säkerhetsluckor i dem. Att man kan byta lösenord. Lösenord får alltså inte lov att vara hårdkodat. Och sist men inte minst, de får inte lov att säljas med några kända säkerhetsfel. Och det kan ju låta som en självklarhet, men så har det tydligen inte varit. Och anledningen till att den amerikanska senaten fokuserar på IoT nu, det är ju att IoT håller på att bli så vansinnigt stort. Alltså Internet of Things, det faktum att saker och ting är uppkopplade. Din bil är uppkopplad, din tvättmaskin är uppkopplad, din nyckelknippa är uppkopplad. Allting är uppkopplat. McKinsey gjorde en studie för 2 år sedan tror jag, där man räknade på 50 biljarder uppkopplade saker tror jag 2025, och man satte en siffra på den här ekonomin där man sa att den kan vara värd ungefär 11,1 triljarder dollar, vilket motsvarar 11% av världsekonomin. Det är så stora tal och det händer så mycket på det här området nu, så att fokus på det. Och fokus på säkerheten på det här området, för att så sent som, ja det händer varje vecka egentligen, men oktober 2016 så hade vi ett jättehack av webbkameror och skrivare och grejer som skapade en sån här denial of service attack som slut stora delar av internet egentligen. Alltså det här är, det är stort och det är viktigt. I Sverige fokuserar vi på IoT bland annat genom att ett av statens numera 17, tidigare 16 men numera 17 strategiska innovationsprogram handlar om just IoT. Kolla upp IoT Sverige, och det säger jag inte bara för att jag sitter i styrelsen där, men det här är ett superintressant område. Och vad jag vill att du ska göra, det är att du ska fundera på saker omkring dig som idag inte är uppkopplade, vad det skulle kunna betyda om de var det. Och ett av mina mer extrema exempel som jag tvingar mina stackars workshopdeltagare att arbeta med ibland, är att jag håller fram en pappersmugg. Ni vet, en sån här man får på Starbucks eller på Espresso House, en vanlig pappersmugg. Och så säger jag, tänk dig nu att den här pappersmuggen har samma kapacitet, samma förmåga som din iPhone. Alltså samma sensorer, samma uppkopplingsförmåga. Den kan läsa fingeravtryck, den kan känna temperaturer, den vet var den är någonstans. Den kan kommunicera tillbaka till dig och den är internetuppkopplad. Vad skulle en sån pappersmugg kunna göra? Vad skulle den kunna betyda? Vilka affärsmöjligheter ser du? Vilka möjligheter ser du till bättre sophantering? Vilka möjligheter ser du till bättre hälsa? Lek med en sån tanke och låt den fara iväg med dig. Men du ska göra en sak till faktiskt. Och det är att nästa gång du handlar någonting som är internetuppkopplat. Nästa gång du handlar en ny skrivare. Vem handlar skrivare idag förresten? Men nästa gång du handlar en ny tvättmaskin och den är internetuppkopplad. Gör jobbet med att ställa samma krav som den amerikanska senaten nu vill att offentlig sektor i USA ska ställa. Den ska gå och patcha. Det ska inte finnas ett hårdkodat lösenord i den. Och det ska inte säljas med några kända säkerhetsfel. Okej? Gör nu det.